Sexton für n andererseits Funktion f ab x, scriverei da. E lika med ax upphöjt till 2 och därmed bx. Så f av 5 är lika med 3. Och f prim 3 är lika med 0. Okej. Martin påstår att f av 1 är lika med 2. Undersök om Martin har rätt. Vi måste leta efter först. Okej. Så vi har en punkt som heter 5 och 3. Vi kan använda den. Så har vi 3 är lika med a multiplicerar med 5 upphöjt till 2. Addera med b multiplicerar med 5. Så har vi 3 är lika med 25a. Addera med 5b. Så. Om vi tar derivatan på den, så f' x är lika med 2ax, addera med b. Och den ska vara när x är 0, när x är 3, då är det f' 3 är 0. Så det här är 0 är lika med 2a multiplicerat med 3, addera med b. Så har vi 6a, addera med b. Så b nu då. Så om vi skriver här nu, är 0 är lika med 6a, addera med b. Om vi multiplicerar den här med negativ 5, så får vi 3 är lika med 25a, addera med 5b. Och sen har vi 0 är lika med negativ 30a, subtraherar med 5b. Så den här blir 0. Och har vi negativ 5a är lika med 3. Så om vi dividerar båda med 5 där med 5, så har vi a är lika med 3 femtedelar. Negativ, förlåt, det negativa ska det vara. Så det är lite trångt, det är därför att det är lite svårt att se. Så. Då har vi a nu. Så vi har 0 är lika med 6a adderat med b. Så har vi 6 multiplicerat med negativ 3 femtedelar adderat med b. Så har vi negativ 18 femtedelar adderat med b. Om vi adderar båda led med 18 femtedelar, så får vi den här 0, så får vi b är lika med 18 femtedelar. Ska kolla om jag har gjort rätt här. Nu har vi f av x är lika med 18, nej, a, negativ 3 femtedelar, x upphöjt till 2, addera med 18 femtedelar x. Så om vi har f av 1 nu då, så har vi negativ 3 femtedelar multiplicerat med 1 upphöjt till 2, addera med 18 femtedelar multiplicerat med 1. Så f av 1 är lika med negativ 3 addera med 18 dividera med 5. Då får vi 15 femtedelar. Vi fick 3 f av 1, inte 2. Vad säger han? Martin påstår att f av 1 är lika med 2. Nej, f av 1 är lika med 3.